Nu får ni inte se mina mitt tuttområde här, för att det är så bra syn vill ni inte ha. When I popped up, then you girl gave me just a little bit of hot shot, man. Bank what you call me from the Nordy to the Canada. Kommer du ihåg Minecraft-streamen, Noel? Ja, den jag gjorde också. Ja. Den var ju asgjord, alltså. Racing forward, trying to catch them out. It could be the big moment. Jag tycker det är en av de bästa streams jag har gjort. Ja, det tror jag, alltså. Jag tror det är. Beautifully disguised ball. Vela. Ja, oh, kommer Oscar online där också. Keeper did his job to begin with. Buja Turay på första stolpen. Nickar in den där, förlir den där som skjuter. Excellent refereeing, advantage in operation. Moving into the advanced position and space for the cross. It comes to nothing. Ja. Spanskan. Mm. Ja. Det fanns ju med, då hade vi ju det vi fick just eller. Mm. Men då var våran lärare, min spanska lärare. Mm. Och vi fick ju, vad heter det, samma lärare, eller? Vad sa du? Vi fick ha samma lärare, alla för att just det var. Referee has gone back now to hand out the yellow card. Opted for the laissez-faire approach. Most would say good refereeing. No, it's absolutely spot on. Keep the game going as long as you can, but then you can always go back and book him after the ball got out of play. Good refereeing. That's very effective. Good high pressing. Finns det som heter Bastian? Bastian. Han går i Falken. I 7-8. Ja. Eller ja, inte i 7-8, men i 8 blir det då. C, 8C. Ja, 8C. Någonting. Han gick i 7... Han gick i... Vad blir det? 7-6 var det då. När han gick på... När han slutade. Efter han slutade så var det 7... Innan han slutade så gick han i 7-6. Precis innan han slutade. På vår skola. Han hade gått där hela sitt liv. Men alltså, han har spanska. På torsdagar. Så får de fika så här muffins och skit. Ja, det fick han. Men det var också att Henke säger aldrig nej om någon vill bjuda på fika. Mm. Det är någon i klassen som vill bjuda på fika. Så det. Ja, det hade vi förut. Vi fick fika varenda fredag. Ebba bakade kaka varenda fredag förut. Till religionen. När vi satt och lyssnade på Jenny som berättade historier. Och sen käkade vi kladdkaka. Eller någon skit. Ja, skott. When I popped up, then you go gave me just a little bit of lotcha. Bank what you call it from the Norway to the Canada. Can we try? I got your bitches singing na na na. Yeah, yeah, yeah. Regain possession. Nyckeln in i mitten, nyckeln över från Lindlöf. Ja, det är rött kort på Sokrates, jag svär. Nej, det är bara gult. Det är helt sjukt. Vad sa du? Var det för dig eller? Ja. Åh, imorgon. Skit alltså! Jävlar, vilken frispark av Ronaldo. Alltså den gamla Ronaldo, den CR Ronaldo, han hoppade över bollen. Lite nytt. Conte. Ronaldo, a really top and it's fallen for Ronaldo. Jag vill spela matchen. Fotbollsmatch. Jag vill att säsongen ska börja igen.
Not all that convincing defensively. Rashford. Det är helt jag. Varför inte? Jag har inte tränat för skit. Ja, jo, det vet jag, men... Åh, oh, Annelin! Mamma! Inne på stream. Men hon tog tillbaka sitt meddelande. Vad skrev hon? Jag vet inte. Untidy in possession. Ja, det kan jag se, mamma. Jag kan se det. Du drivar din mamma, eller? Ja, ja. Hela, hela min familj subscriber. Melke, Melkes kompis ut Axel. Han är för fan ett av våra största fans. Inte direkt på stream, men kan vi inte säga. Men... Ja, han är inte inne så jävla mycket för att han är med kompisar och gör massa andra grejer. Jo, han har varit inne ganska mycket. Ganska många streams. Nej, inte på de senaste året. Jo, han har varit inne det här året ganska mycket. Mm. Han har inte varit inne på länge nu, men han har varit inne, om man räknar med hela året, han har varit inne... Jävligt många gånger. Jävligt många gånger. Men han skriver aldrig. Jo, han har gjort det på ganska många streams. Pratat om den där jävla wagern. På typ 5 stycken streams av alla har... Typ 13 han har varit inne på. I alla fall han kanske varit inne på. Jag vet inte. Ja, oh, okej, okay, jag ska det, mamma. Åh, oh, nu är jag guld 3. Litt. Skärt! Jag kommer pappa hem. Ja, har det gått tillsammans, mamma? Ha en trevlig måltid. Otroligt. Noel, har du sett den där memen? Har du sett den där memen, Noel? När, vad heter det, när det är en snubbe som gör typ en YouTube-video för att berätta till sina föräldrar när de är på restaurang. Ja, ha det så kul på restaurangen. Hej då! Och jag får snart ett megapaket. Det har jag inte tagit. I nivå 24 tror jag, eller? Ja. Har du inte kommit längre än till 24? Nej, jag har inte ens försökt göra några målsättningar. Nej, inte jag heller. Är mål i 3 vänskapsmatcher? Står 3 målgivande passningar i vänskapsmatcher. Vad är det här? Båda är för vänskapsmatcher men helt olika veckor. Och Buya Touray! Och det är mål! Mohamed Buya Touray med sitt första mål på klubben. Jag är lite sugen på att spela förra alltså. Det är inte. The signet of some FIFA 20 new series. Ja. Oh. Mhm. When I popped up, then you go gave me just a little bit of luck. Back when you call me from the lonely to the canal.
Nu ska jag ha truppkontrakt till det här spelet. Åh, stenåt på. Ja, mitt lag ser ju fint ut alltså. Men jag kan inte komma på någon upgrade till laget för att det känns som att varenda upgrade kommer göra kemin sämre. Ja, det kommer den. I och för sig, jag kan ju upgrada till exempel hela backlinjen. Nej, för jag måste ha Arsenal mitt backar för Özil. Ja, men du måste ju inte ha Özil i laget. Jo fan, det måste jag visst. Ja, men han är inte bra. Jo, men jo. Inte för att jag märker honom så jävla mycket på matcherna, men nej, hans resultat är fruktansvärda. Åh, han har spelat 36 matcher, 10 assister, 1 gult kort, 4 mål. Det är inte så himla bra, men Vela har spelat 7 matcher, 4 mål, 5 assister. Mitrita har spelat 7 matcher, 1 mål, 5 assist. Chong, 26 matcher, 19 mål, 5 assist. Rashford, 7 matcher, 4 mål, 3 assist. Zlatan, 7 matcher, 8 mål, 1 assist. Ett gult kort. Helvete, Zlatan. Kyle Walker, 83 matcher! 1 mål, 5 assist, 4 gula kort. David Luiz, 7 matcher, 2 gula kort. Men det är mycket. Sokratis, 7 matcher, 1 gult kort. De Gea, 18 matcher, 0 mål. Tierney, 7 matcher, 1 assist. Vaft! Vaft! Vänta, Walker har bara gjort 1 mål på 83 matcher. Nå, nej, i och för sig också i högerback. Ja, det alltså, ja. Turay har kommit in nu, 3 mål på 2 matcher alltså. Den blir. Eila, vad de har gjort med kortdesignen, det ser jävligt snyggt ut. Vad är den? Är perfekt. Hur många matcher har Pukki spelat? 115 matcher. Gjort 86 mål och 87 assist, 2 gula kort. Jävlar. Nej, en kemi behöver jag så kan jag göra kalla och fördela. Vad finns det SBC-er nu? Det finns överhuvudtaget ingenting. Aubameyang, Amin Harit, nyckelmatch, UFA nyckelmatch, UCL dubbeluppgradering 81, Victor Osimhen bäst på plan. Ja, jag kan göra Carlos Vela. Nice. Ska jag göra honom eller? Gör det. Jag måste lämna in Ayose Perez i form. Uff, den är ju stel, men skit i det. Du har väl pengar eller? Ja. Ja, Olof, jag ska bara sticka och käka. Okej. Jag ska säga uff. Ja. jag kunde inte säga namnet alltså. Jag skulle göra en sån här speciell här. Vad heter det? UCL dubbeluppgradering 81 plus. Jag kan behöva köpa lite spelare om inte Lindelöf kan hända mig.
Jag kan få bort mina... Här spelar jag. Ska gå vänsterbackar. Koncept. When I popped up, then you go gave me just a little bit of mucho. Ja. Hi. Okej, va? Kolaröv kan vi sätta in här. Va? Jag sa inget, va? Och i Krisses maling. Kan vi sätta in dem utan han är 81 ritar, vilket tror han är. Det var en, så vi sätter in Devry. Tycker jag, jag har det. Sen tar vi bort dig också, sätter vi in en ny. Finker det här. På riktigt. Why you have to do this to me? Men på riktigt. Vad mer vill ni ha? Får jag inte ha en 81 i laget eller? Jag tänker fan inte göra det när jag är speciell. Spelar som Land Max 4. Fan, är min 80-rater. Jag har satt in honom mycket.
Hallå. Det är han som är med Wanda här. Va? Det är han som är med Wanda här. Mm. Okej. Det är kanske lite idrottskläder lite. Mm. Fixar du det? Mm. Härligt. Har du inte fått din mobil? Nej. Något? Mm. Vad hände då? Tre skorpor med banan. Åh. Det är mat. Det är mat. Olof! Ja? Vad gör du för speciellt? Just nu håller jag på att göra något speciellt bäst på plan. Vad gör ni då? Man får ett guldspelarpaket Elite av det. Jaha, det var det jag gjorde förut. Fick du något bra i det där? Özil. Men har du tagit dina Rivals-belöningar? Ja. Vad fick du? 20 000 mynt, tror jag. Får du mynten? Ja. Vem sparar du till? Ingen, jag bara tog mynten. Fanns inga bra packs. Så jag tänkte bara fuck it. Men kan inte bara finna, alltså wow, det fanns inte en enda spansk eller italiensk vänstermitt som inte var från Serie A, Bundesliga eller La Liga. Oh my god, whenever, oh my god. Olof, ska vi göra en utmaning? Bara för utmaning? Men så här, typ bygga ett lag var, som är allsvensk lag. Okej. Okay. Sen möter vi varandra, den som vinner flest av tre matcher vinner. Ingenting då, men vinner. Nej, den som förlorar... Ja? Får det skada en spelare från bänken. Ja, det kan bli Turay också då. Mm. Ja, Turay, Hall. Jag tänkte först från truppen, men det... Nej, det vill vi inte. Nej, vill. Man får inte byta sin bänk, det är dåligt nu. Nej, det får man inte, man måste ha samma. Då är man feberedd, så. Vad har du på bänken? Jag har Turay, Ayose Perez, Osimhen. Jag har fler, jag kommer inte ihåg dem nu. Jag har Granqvist! Perfekt! Det måste ju vara allsvenskt, det får inte bara svenskar. Allsvenskt. Mm. Remember that, my friend. Jag ska börja klart den här spesingen. Ja, det finns bara silvermål, så då får jag ta det då. Mittbacka, Granqvist, Havre. Vi tar den snabbaste mittbacken. Eller ska Men man så ta funkar bara? Inte kemin! Jag måste ha en italiensk. Italiensk jävla unge. Tips är att försöka få en grön längd till Strakocha, din målvakt. Ja, det kan jag också göra, men... Men då kommer det funka. Just, jag kan fixa det här, vänta. Jag kan göra så här. Ej, Goitom in form! Kalsi och ben. Jädrar! Goitom in form! Oh, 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 oh!
Åh, jag måste bara ändra honom till vänster mitt och funkar det. Okej, bra. Mm, vad var det för glädje? Men... Vad går att tas UCL-kort för? Köper du UCL-kort, har du inte klubben? Nej. Oj, sen han gick för mycket. Jag har inte råd med honom. Han verkar inte ens finnas på marknaden. Och samma yes, nej, lager. Han finns inte ens på marknaden. Gör han inte? Nej. Och, okay. Man, och sen, Olof. Ja? En twist på det hela. Man måste ha minst en Kalmar-spelare i laget. Okej. Men Noel. Noel, by the way. Och ja. om man har Turay i truppen så gins han fortfarande som en bänkspelare. Så efter matchen, om man förlorat, måste man sätta honom tillbaka på bänken. För att han är en bänkspelare på den vanliga truppen. Här har vi Geir André Herren. Kalmas anfallare. Ja, just det. Nej, men hallå. När man har förlorat måste man gå tillbaka till sin vanliga trupp. För där har man ju den bra bänken. Nu är jag fucking pukig på den bänken. Jag har Pukki, Turay, Lindelöf, James, Haller. Va? Jag är helt sjuk. Alexander Ahlholm. Pappa Diop. Oh my god. Ja, jag tar Pappa Diop som min kallad. Spelar han i Allsvenskan? Nej, det gör han inte. Nej, okej, han finns inte på marknaden längre. Nej, han spelar inte i Allsvenskan. Du kan ju inte ha honom i laget. Nej. Jag håller på att köpa dem nu. Mm. Johan. Aron. Jag döper den till Wisse. Bara med. Jag döper den till Allsvenskan. Vad ska jag ha formation? Ska jag ha Kalmars formation eller? Nej, den som kommer upp direkt. 4-4 små. Okej, vi börjar in med att ta in med en hedlig liten Turay där på typ. Fin kille. Och jag börjar med att ta in Nils Frölund. Ja. Oh, han kanske man ska ha i laget, ja, faktiskt. Och Rasmus Elm kommer att kliva rakt in i laget också. Det där var så kikiller, okej. Ja, det finns inget ö i här. Oj, jag råkar ta in Fröde istället. Fröde? Ja. Här kommer han upp. Nils Fröling, 61 rated. Det kommer inte Nils Fröde. Han har 72 i pace. Ja, det är ändå bra. Ja, det är fan asbra. Vart är du Allsvenskan? Där är Allsvenskan. Ajesh måste jag ta in. Jag har honom i klubben. Ajesh mot din 9 i pace alltså. Kristoff. Sen... Oh jävlar, Rasmus Elm har 47 i pace. Och Victor har 32. Jäklar alltså. 40! Det är pace i centimit! Vad fan man får? Det är pace. Nej, Gustafsson måste man ju in alltså. Eller ska man ha in Nawalki med 75 i pace? Nawalki? Ja. Vilken pace är det? Nowakali. Han har 75 i pace. Nowakali? Kan man ta honom istället för Bapsi typ? Jag tar in Noah Kali. För han har fucking 75 i pace. Det är ändå bra. Jag tar in Simon Tern också. Tror jag kanske. Det börjar med Noah. Eller jag tar in Christian. Gillar att spela i Kalmar och ändå aldrig spela. Det är lite roligt. Nej, jag tar in Romario och den andra snubben. Alltså. Det blir. Va? Victor Elm länkar inte med de andra spelarna. Förlåt. Bengtsson har 82. Eller ska jag ta in Sakte Kedis? Vad har hänt med mitt lag? Vänta, Rasmus Elm, spelar inte han i Allsvenskan längre?
Jo. Ja, men de länkar ju inte längre Kalmar FF-spelarna. Va? Länkar de inte längre, vad sa? Va? Nej, de länkar inte med varandra. Jag måste sätta in Paulinho. Jag har Paulinho rakt in i laget. Romario och Fröling. Tick som minst, det var 85 i pace. Och sen Granqvist rakt in i laget också. Victor Elm och Rasmus Elm kan ju inte fungera, så vi får ta ut dem alltså. Granqvist har 37 i pace. Mm, jag vet. Och Nyholm har 80 handtaget. Va? Vad är det med 20? Hostage link? Han får spela där han gör. Vi köper ju såklart Nisse Fröling klart. Han är ju bronsspelare, Fröling. Ja, det var helt lite nog. Brons. Arukoyu. Nej, Lövqvist måste jag ta in. Vänta, va? Hur kan inte ha en link i grönt? Men vad, det här är lite buggat. Va? Det här spelet är helt sjukt. Nyholm länkar inte heller med någon längre. What? Nu är jag köper mitt lag nu här. Ja, jag har redan köpt alla. Men det funkar inte. Berg. Oj, hur mycket går inte Paulinho? Men det var Frans som blivit utfryst. Jaha, man får inte ha dem på noll kemi här. Då nu. Vad går det för att få in? Felix Beimo 300 min. Vad fan, Novakalis jävla konstigt face på den här bilden. Han ser fan läskig ut alltså. Jädra vad dyr Erik Berg var. Jesper Nyholm. Lövqvist går för 2K! Ja. Lövqvist går för 2K! Henrik Lövqvist! Henrik Lövqvist. Han går för 2,8 alltså! Ja, det är ju helt sjukt. Alla de jag köper går för typ under såhär 400K. Ja, samma här. Förutom Lövqvist, men han tänker inte köpa alltså. Hur fan kan han gå för så mycket? Jag köpte Bahoui för 600. Och såklart Fröling. Åh, Nyman ska jag på toppen. Just det, jag Fröling där. Va? Nu länkar inte Beimo med någon i laget längre. Det här är så fuckat alltså. Men en snabb mittback i Allsvenskan, vem är det? Nyholm. Sjuk snabb. Nyholm har 80 pace. Ja. Jäklar. Att vara en Allsvensk mittback är en jävligt snabb. Keck som vänsterback 85 pace, och Beimo också 85 pace. Ja, köpte du också Beimo? Mm. Beimo passar ut. Nej. Ja, tack gode gud att inte Keck också går för 2K. Granqvist där också. Ajo, Seferres.
Så nu är jag färdig. Ja. Ska vi köpa Pettersson och Nyholm nu? Va? Nu gick han ut i laget. Felix Böhm. Han bara faktiskt. Dude, I don't really know what the fuck just happened, but I don't really care. Fuck this shit, I'm up. Ja, men nu försvann Nyholm. Va? Ja, för mig med. Nu funkar det igen. Nyholm bara försvann. Han bara, fuck this shit, I'm up. I don't really know what the fuck just happened, but I don't really care. Nu kör vi då, Olof. Är du klar? Alldeles strax. Ska bara köpa Nyholm och sätta in bänken. Så där har vi Nyholm lagt in i laget. Nu ska jag bara sätta in bänken. Vi kan sätta in Ibra. Viala, Puki, Asil, De Gea, Walker, Viala, hallå? Mitrita. Ja, nu ska den ha filt, va? Ja. Sådär, nu är jag redo, Nor. Jag invitar dig då. Japp, gör det. Ja, vad kul det här ska bli, alltså. Jag har ändå tre stycken Kalmar-spelare i laget och Paulinho på vänster mitten. Jag har två Kalmar-spelare i laget. Välj en tränare nu innan jag invitar dig, Olof. Inte det, ja, just det. Just det. Sätt in Solskär på vår tränare. Nej, jag ska sätta in min svenska tränare, Jönsson. Vad gör du? Ja, nu inviter jag. Jag gör det. Det är bara tre spelare i mitt lag som inte är svenska. Alla andra är svenska i mitt lag. Nej! Noel, vi måste lämna. Varför? Jag gick in på Vela-truppen. Invite mig igen. Ja, men nu bytte ju min trupp också för den. Ja, men det byttes automatiskt när jag kom in i matchen. Jag tror jag kan göra så här, vänta. Ja, byt nu innan du blir redo. Ja, exakt. Man, det här ska bli roligt, alltså. Mm. Just the sort of weather the fans were hoping for this evening. It's absolutely ideal. Derek Ray here on the commentary position. Joined as always by Lee Dixon. And every reason to believe this will be excitingly. Awesome. Yeah, thank you, Derek. I'm really looking forward to this. Both teams certainly capable of producing some entertaining football. Hopefully we'll get that. Moving forward effectively. And attempting the through ball, and the alarm bells are ringing. It has to be. Fröling på era målet. A delightful start to this match. Just what they were hoping for.
Det är Nils Fröling. Ja, han var jobbigt det att spela med så sakta spelare alltså. Ja, jag valde alla de snabbaste. Ja, jag vet, men jag valde ju de snabbaste, men de är fortfarande asakta. Might be a chance here. And with that they thwarted the opportunity. And he could cash in. Crucial intervention just then amid impending danger. Alltså vad är det för passningar de slår? Det går ju inte att passa med de här spelarna. Va? It's going their way, 2-0. Det roliga är att det inte är välförtjänt heller. Alltså jag kan ju, jag måste ju literally bara trycka på X och 24-7 med de här spelen. Det går ju inte. Mohamed Bouya Touray, an incisive pass. Ja, men va? Magnificent defending. Varför missar han bollen? It might be perfectly set up for the counter attack, you know. All in all, a broken counter attack. Dangerous looking attack. Regain possession. Alltså jag vill inte det skada min pookie. Nej, men det är inte din pookie. Det kan det blir. Mohamed Bouya Touray. Vad sa du? Det behöver ju inte bli pickigt. Nej, jag vet. Men det kan ju bli det. Ifall det händer. Och det kan bli James också. James är hedlig alltså. Men vi kan bara köpa tillbaka. Ja. Pickigt kan inte ta tillbaka. Nej, jag menar alltså. Not what he was intending. Bad pass. Alltså springa så jävla snabbt den där jävla Touray 91 pisar ungen. Kommentatorn säger att det inte var offside, då är de ju lite blinda. Now let's see what they can do here. Så stannar han upp med bollen när jag försöker driva vidare. Vad är ens problem? Superb defensive judgment to end the attack. Oh, herregud. Well, he's had an absolute nightmare there. The goal's in front of him, just hit it. Har du säger nej? What? It's with Felix Baimo. Oh, tjena Karius. Vem fan är Karius? Ayesh. Lukas. Fast han ser in riktiga namn är Karius. Nej, det är inte. Jo. Han är ju tabbaren Karius. This might be the perfect counter-attacking opportunity. Han heter inte Karius. Nej, han heter Lukas. Men du vet Karius målvakten, han som spelar i Liverpool. Du vet när han mötte Real Madrid, då hade hjärnskakning. Tabbade as mycket. Då så vet du, vi har döpt efter Lukas till Karius. Så han står hela tiden för han tappar ganska mycket ibland också. Och för bara för det är roligt, jag vet inte varför. Han tappar ju inte för att det är roligt, han tappar ju för att, ja, han är tabbe. Men men det är så jävla roligt. Och sen varenda gång han gör en bra räddning också säger han att han var ju egentligen asbra för Liverpool. Oh. Så då säger han hela tiden så här bara KARIUS!
Och när han släpper in en as-tabbe. As-mycket tabbe. Hon bara, Karius! Alla är det. Jävla kul. Så nu heter han Karius. Han ska döpa om sig själv. Eller hur Lukas? Du ska döpa om dig själv. Alltså det är så fega mål! Men det är så viktigt. Så där var du på mig också med meningen. Det där är ju bara kaxigt och toxic. Som i något helvete. Nej, egentligen är inte alls bra var det, nej men... Alltså behöver ju inte mena att man är kaxig eller toxic. Det behöver inte mena det, nej men det spelar ingen roll hur man menar. Det spelar roll hur folk tar. Döpte till Tweaks Karius. An important interception. Jävla betraja. Jag kanske kommer definitivt inte kunna vinna ifall jag bara håller på och snackar runt och inte ens koncentrerar mig på spelet. Så jag ska börja göra det nu. Jävlar vilka skott Fröling hade. Var det Fröling? Oh, jävlar. Jag ska deppa om mig. Ja, exakt. Jag säger det. Noel, Lukas ska deppa om sig till Karius alltså. Yes, just då, kom igen Olof. Du kan minna och jag ska deppa om mig. Han ska deppa om sig alltså. Det där med vinna blir inget med mig. We're at the end of 45 minutes in this game. Vinna, det är ju... Well, there's a good reason why we're highlighting him. He's really dominating in attack in this game. Yeah, but the keeper is sick of the... Jo, det har vi märkt. Kan, får man göra byten? Nej. Fuck, jag ville sätta in Ibra. Eller målvakt om du har får du byta in sådär. Ja, jag har degi. Ja, bra, du får byta in honom. Nej, men jag gör inte det. Ja, jag bytte in Schmeichel i front. Really tense battle so far, and now the second half is underway. Målvakten är ändå inte dålig. Va? Va? Är domaren helt jävla dålig? Va? Va? Jag tog bollen av dig, det är helt jävla olagligt. What? Half-baked clearance. Jag tror inte att det är så kul att få bollen. Now they've lost it. Paulinho on the ball. Mohamed Buya Touray. Du ser så tydligt vad du kommer göra. Hur kan det ens vara fördel? Vadå? Jag rörde honom inte ens. Med den tacklingen. Det där är jättefarligt. Jag drog in på bollen. Bara. Others in the vicinity. Varför sköt jag 1000 miljarder år efter utlitt? Ja, det är straff. Nej, det är inte. Bra att den tog på bollen. Well, the ref will hear the crowd all right. We can hear him from here. He's taking some stick. And now passing it through. Keeper did his job to begin. Varför kikar jag inte? Får jag se ditt lag sen? Ja visst, just nu kör jag med ett allsvenskt lag men... Well Derek, we've just seen a remarkable save. I thought it was in you. Good visualization and execution. Speculative ball fired to the near post. Men varför stannar du upp Christian Hansen eller vad fan du heter? Half an hour remaining then. Men varför passar han dit? Jag gillar att de snabbast i hela mitt lag kommer inte förbi den här snöra. And attempting the through ball.
Min fråga är, vart är mina mittbackar? De stod på exakt samma ställe på andra sidan av straffområdet. Varför? Såja. Är du bra i ditt lag eller har du packat han untradeable? Nej. In for Mibra köpte jag. Illegal play and hence a free kick. Ja, den där passningen, han ville ju bara inte springa till Raimus i 99 pers. Vad är det där för bryt? Vad är det där för försök på en brytning? Doma. Vad i helvete gör min back? Han sket ju bollen fullständigt. Well, that's a splendid piece of challenging. Åh helvete, min spelare flög ner på marken. Oh, a perfectly timed pass. Can they convert? Oh! Nej, vad flyttar det varit? Varför passar man uppåt istället för till sidan? På skitjävla. Well, Derek, the floodgates are open. Ja, det där var inte ens meningen. Jag råkade trycka på R-et också. They've created so many chances. If they put half of them away, it could be a cricket score. Anders Christiansen. Now, let's see what they can do here. Oh my god, vad slöa mina spelare. Det är äckligt att spela med det här laget. Det känns bara obehagligt att spela FIFA så. Paulinho, Mohamed Bouya Touré. Good use of the ball, but can they trouble the defense? What? I think everyone knew that was foul play. And the referee left with little choice but to award the free kick. Not really the ideal clearance. Hur fasen är Konate? Ja, Christiansen. Kippar! I mål! Följande spelare använder Cher till Noel Nyland. Vi gör Adam. Vi gör innan vi känner. Ja, han lämnar det nu. Hallå? Mohamed Bouya Touré. And he's made headway! Njoing! Fan, jag ville tackna ner dig så du... Så jag fick rätt kort. Men varför skulle du skjuta? Jag ville tackna ner dig, sluta dabba. Det ser jävla vidrigt nu, det är 2019. Vad packar du då han i formen? Hazards brush, åh jävlar. Vad har du för pärklack i bonus? Ja, vad har du för pärklack på dem? Det är ju han i walk-up. Not much defensive cover there on the flank. Oh, jäklar, jag trodde den skulle flyga åt helvete. Vad är det för målgest han gör? Det är ju Mohamed Bouya-Touré's vanliga målgest. Han har den mest basicaste målgesten någonsin. He's got the power, he's got the accuracy, and now he's got himself a goal. Can they switch to an even higher gear? Annoying. Vad gör Pettersson? Han vill bara inte gå ut i bollen. Har du också Pettersson? Mm. Granqvist Well, heading practice in training next week. That was pretty average to be fair. And just the 1 minute left. Vad är det för nick? Possession lost, intercepted. Oj son. En passning blev lite för hård. Not a good pass. Oh. Jag vann ju faktiskt. Vad är det för kort på Mohamed? Det är ett lila play, typ
Jag vet inte vad, det är Hero kort som player of the... Nej, jag fick här, fick vi honom. Det är typ ett Hero kort bara. Ja, det är du. En hero är för, han är en hero för Djurgården i Allsvenskan, sa Absaro. Ja, och sen kommer det komma ett player of the year i Allsvenskan också. Det kommer jag göra. Blir det Turaj eller? Nej, det blir inte. Det kommer bli Danielsson. Jag ska visa mitt lag nu, Lukas. Danielsson? Jag invitar dig nu. Invita mig? Ja, vi ska köra igen. Ska vi köra igen? Ja, det är bäst av tre. Ja, just det, det är bäst av tre. Ja, vänta, jag ska bara visa Lukas den här med laget. Ja, jag invitar ändå, så du joinar nästan. Ja, Lukas, du får gå tillbaka om du vill se mer av laget. Du får gå tillbaka till streamen om du ser mer av laget, om du inte har sett så mycket. Like you, bitch. Filmer, alla gener. Skräck. Vad kostar det? Jag vet inte riktigt. Jag har ingen aning. Men det kostar väl runt kanske någonting med 200k. Om du inte vet, kolla på Footspin! What? Jag ska fan göra det alltså. Jag ska fan göra det alltså. Det var asweird. Kolla på Footspin! And a warm welcome on what is an ideal match for football, you've got to say. Ja, det ska jag göra. Ja, jag kan inte bygga det just nu, Lukas. Jag kan inte kolla just nu. Men jag kollar efter matchen. Jag kollar, det är lugnt. Okej. Okay. Nice, ja, det är Lukas. Det där kom från inget. Oh, what the fuck? Hur tog han? Jävla Isak Pettersson. And the lineup for the home side. A standard 4-4-2, a formation you know well from your playing. Varför sticker inte Fröling i löpning för första början? Han bara står helt still en millimeter från min spelare. They all stick together, very solid look about it. When they don't have the ball, very important that they stay close together in midfield. The back four will link across the width of the pitch. But they've got to help the forwards. The two up front need width. Fan, om jag inte hade gjort så där hade det blivit straff. Give it away. Varför skott? Vem var det sa du? Nawalki. Alltså Nawalki, för sista gången det är 2019 slutade här. Men jag dabbar för att det där kunde man göra på FIFA 2017 eller på FIFA 17, men inte för... Ja, herregud, Chidi Berry Nawalki med 60 skott rakt upp i krysset. Sådana mål vill man ju se av Nawalki. Så har du 60 skott rakt upp i krysset? Ja. 60? Ja, han hade 60. Jaha. Jag tror du sa han sköt upp 60 skott i krysset. Inte ens en låg. Nej, vad gör du nu, Boja? Han är för snabb. För att kontrollera. Oj, vilken nickpression. Han är inte så överdrivet. Ojsan, där flög min back iväg åt helvete. Varför är det så dåliga slå löpningspassar rätt? Gud, fan vad rolig du är, Aje. Han är så riktigt rolig. Och här kommer Ajesh för mig. Han gör bort några här. Sen sätter han den till Bimo. An attack for a promise. The high press was on. And the chance is on. Ja, Bimo. Och såklart det är det egentligen som ska vara den bästa spelaren i laget här som det förlorar. Well, now in a dangerous position. Men Nawalki! Alltså jag hatar när du går ut med målvakten. Well, you have to be brave, don't you, diving at the feet of a player like that. Good goalkeeping. Well, it's still be and attempting the through ball.
Åh, fuck. Jag var inte tillräckligt snabb. Oj, det där gjorde jag en tabbe. Jag drar svarta ur. LOL. Missa jävla skitunge. Nej, men så skit han i bollen. Så skit. Ja. Jag har lalt som ska spela det så, eller? Löp vidare då! Vad fan gör du, fröling? Men alltså, helvete jävel! Bra, Bejmo! Christiansen! Oj, vilken tappepassning! Oj, vilken dålig bryt. Oh my god, Pettersson. Pettersson är lite sjuk. Du är bäst i allsvenskan. Doink. Oh, you can't believe the goalkeeper saved that. That's brilliant. Bodies forward and the break looks on. Så bra brytning. Bajmo. Mohamed Buya Touré. Into the advanced position. Oj, som det var inte riktigt det hållet jag ville springa åt. Genuinely thought they might cash in on that occasion, but haven't been able to do so. Jävla bra passning där, alltså. Ja, det var bra passning. Herregud. Det är nästan som man behöver ge en klapp på. Åh, herregud, Turaj. Ditt lag var ungefär 265 000. Damn, okej. Det är hyfsat. Jag vet inte. Men alltså, du bryr dig. Jag vet inte om det är bra eller inte. Jag visste det. FIFA points, just. That would be nice. 265,000 FIFA points. That would be very nice. Men slå den i djupleden. It would probably be Mohamed Buya Touré. My life worth to get it, but underlast. Tror du det sker och Ibra var dyrare? Oh, nej, de är inte alls dyrare längre. Men alltså, hur kan du ramla där? Well, the ref will hear the crowd all right. We can hear him from here. He's taking some stick. Oj, sen nu kommer jag att förlora bollen. Hur har man inte gjort strippel? Wink. Oj, sen. Han har inte alls lika mycket spänst där, alltså. Joink. Dangerous looking attack. Och sen, vad hände där? Nu gick priset upp till 280. What the fuck? Går då djupt ner. Det kan inte vänta hela dagen. A really sumptuous ball. And the cross goes in. That is top-notch goalkeeping. He had to reach. And with that, the first half draws to a close. Om jag vinner den, då har jag vunnit hela. Mm. Då får jag säga ett nummer mellan ett och det där, så får du skada någon. Vi kör typ search and discard, fast win och discard. Ja, men exakt. Vi kör väl typ samma regler, bara att vi kör. Det är mycket roligare. Jag leder ju bara med ett mål, så jag älskar. Oj, så vilken lös passning av Fröring. Kommer Konate.
I think most fans would be pretty happy with this man's display so far. Well, Derek, you're right. He has played well, and goals win games. He's been a joy to watch in this form. Sit back and enjoy him in the second half. And very deftly cut out. Rörling, nej. Undrar vem som kommer bli Player of the Year i Premier League? Player of the Month? Har inte Premier League en Player of the Year? Åh, jävlar! Ja, alltså, även när... Alltså, jag menar inte nu då, utan jag menar liksom... när säsongen är slut. Får de aldrig det? Det är lite ryp. Anders Christiansen. Nej, jag vet, men det hade ju varit coolt ifall... det hade funnits. Rörling! Missad! Men vad? Well, that's a completely wasted throw-in. What can he do from here? Well, a shocking pass, really. And we're inside the final 30 minutes. Given away. Hur ska vi prata? Jag spelar FIFA PC. Spelar du FIFA på datorn? Far from a good pass. Nej, hur ska vi prata när jag spelar FIFA på PC? Ska du spela FIFA på datorn? Alltså, det går så långsamt. Jag vet inte, i så fall får vi prata genom mobilen eller något skit. Det är så jävla snö. Fan, du är inte uppe. Ingenting går ju nu. Mohamed Bouya Touray. Take some progress with the ball at his feet. Great pressure to win the ball. Jävla snö. Well, they get themselves level here. Bra. Vad hände där? Ja, oh, det blev så, ja, okej. So now a corner. And thwarting his opponent in the nick of time. And firing it into the area. No nonsense clearance. Mountain är klar. Okej. Ja, just det, pappa. Fort matchen slut. Pappa. Ifall inte Ossian kommer till, för han sa själv att han kan vara jätteglömsk, så blir inte surprised ifall inte han kommer med mobilen imorgon, ifall inte jag kommer med mobilen imorgon sånt till mig idag. För han är jätteglömsk. Är han hos Torg eller? Ja. Han har fått en Huawei nu, jag vet inte om du har det numret. Hur långt kan du skippa då? Okej. Ja, så är det nog, jag snackade. Okej. Men alltså, varför det spelet funkar? För annars kanske, ja, annars i så fall får vi hämta den imorgon. Det räcker verkligen. Kan inte Bouya Touray vara snabb? Men vad händer? Fuck off, den där jävla fickan. Vad sa du, Luke? Olof Ossian sa att min jacka var hos honom medan pappa hittade min jacka hos dem. Nu förstår jag inte. Så Ossian sa att hans din jacka var hos han. Och sen hittade Ossians pappa... Alltså, på riktigt! Alltså, hur får man ens passa en sån där passning? Och sen hittade Ossian...
Ossian sa att den inte... Okej. Ja, det är ju lite ripp. Det kan ju bara vara att Ossian inte hittar den, men hans pappa kunde hitta den efter. Eller så är det bara Ossian som är lite hej. Men jag tror det var det första, jag vet inte. Oj, så. Men hur i helsike? Paulinho. Mohamed Bouya Touray. Given away again. And slipped through beautifully. It's there for it. Drama, and now they're in front. Well, it looks like the game is over, but no, there's another chance. And there it is, back of the net. It looks like the winner. Well, a dramatic moment near the end, and that might well be the decider. Useful looking ball. The goalkeeper was called upon, and they still have an opportunity here. No. Well, there's a goal down. All you got to do is give your strikers a chance to get back in the game. And they are on the move again. And there's the opportunity to deliver the cross. And after the cross, a tremendous block. Well, they'll be looking to add to their advantage from this corner. And the referee says that is all for today. Oh, we won 2-1. It's slut. Okej, Olof. Ja. Nu väljer jag då. Vit, röd, blå eller svart. Jag skulle säga röd eller blå. Någonting av röd eller blå. Nu får jag mitt megapaket. Ja, öppna det. Reagera inte, för då blir det inte kul för Sune. Eller för mig avhörde det. Okej. Okay. Jag brukar alltid få skit när jag inte reagerar. Ja, men det har inte med det att göra överhuvudtaget. Nej. Okej, nu så. Tjej, din blå känns ju bara lite basic, jag menar alltså. Röd känns ju lite mer liksom obasicare. Men samtidigt är ju din favoritfärg blå. Ja, mamma. Jag kör från ett... Ja, jag kollar inte på streamen nu, för då blir det fusk. Jag är från 1-7. Vad är mitt turnummer? Ska jag ta det hela, Olof? Om du vill. Jag tar nummer... Nej, vilken position ligger min pucke på? Ja, då kanske din också ligger där. Jag tar nummer 5, Olof. Vem blev det? Är du säker, Noel? Noel, är du helt säker? Helt säker? Alltså, man vill ju vara säker, men ändå inte. Jag ger dig en chans, Noel. Jag ger dig en chans. Okej. Okay. Det känns som det kan vara någon bra som jag valde, eller inte. Jag vet inte bara.
Okej, okay, jag står kvar. Nummer 5. Nej, jag smällde inte alls. Nu vill jag ge dig en chans. Jag ger dig en chans. Kom igen. Ta chansen. Ja, jag har sagt. Nummer 5. Alltså, fan! Vem är? Det är Pookie! Nej, skämtar du? Nej, jag skämtar inte. Jag skämtar inte. Va? Nu sätter jag på styrnars. Va? Ge mat. Jag vet, jag kommer snart. Stäng av. Jag har också Pookie. Jag kommer snart. Femte plats. Jag vet, jag kommer aldrig. Jävlar. Alltså, nej. Ska du verkligen snabbsälja? Nej, Olof. Nej, gör inte. Nej, Olof. Nej. Don't do it. Ska jag göra det för memes en chatt? Byt titel. Bara have a great time, Pookie. Säg det. Nej, jag tänker fan inte discarda Pookie. Nej, alltså jag... Pookie kan man inte ha på bänken. Får jag välja någon annan då? Ja, alltså jag switchar min bänk, så kan du välja nya nummer, för nu jag satt in, jag kan säga att jag satt in Navas istället för Pookie. Han är också en trader. Nu stänger jag av streamen nu då. Mm. Så där, nu har jag flyttat klart. Okej, nu så ska vi se vad jag tar. Vart har jag min Özil då? Om jag har Özil på min andra. Ska jag tänka på samma sätt eller? Okej. Jag har ju Özil på min fjärde plats. Eller på min sjätte plats alltså. Nej, jag tar nummer 6 alltså. Och det är Turan! Va? Det är Turan! Det är inte möjligt! Det är inte möjligt! Du kan ju inte... Va? Du kan inte! Du måste skämta, Olof. Det är inte möjligt, Noel. Är det ett skämt, Olof? Nej! Då är jag svär, du tittar på streamen! Du tittar på streamen! Nej, jag kollar inte, jag svär på allt. Jag kollar inte på streamen. Han har gjort 3 mål på 2 matcher för mig! Inte Turay! Han är sjuk! Men Olof... Nej, Olof, sälj inte honom! Sälj inte honom! Alltså han går för nästan samma pris på Discord! Ja, du kan ju köpa tillbaka honom! Okej, hejdå Mohamed Bouya Turay! Där stack han! Ja, det är stack till dig, ja. Du gjorde det, Olof! Japp! Nu köper jag tillbaks honom med! Åh, gör det! Går minus 5, du går minus 500 coins. Ja, men exakt. Det är ingenting egentligen. Ja, där har vi Turay igen alltså. Köper vi honom för 14 250. Ja, han har jag gjort. Han ska göra lätt. Lätt, ja. Oh, nej, han är lätt att göra. Nej. Nej, då är det svårt. Jag ska sticka. Ja, jag måste också sticka. Wow. Men stream, det har varit en rolig stream. Ja, det har det varit. Jag tar och pidrar på om den här streamen. FIFA 20 stream. Ba. Ba. Tura. Ba ba tura. Hejdå. Hejdå. Bäh.
Oj, jag brukar skriva aim på aim. Vänta, va? Hur skriver man aim back nu igen? Just det, jo, det vet jag visst. Jag är fan dum i huvudet. Jag är dum i huvudet! Undrar ifall folk menar. Fattar vad jag menar. När jag skriver bye bye Turai, I'm back, lol. För då menar jag ju hej då Turai, och sen menar jag att jag är tillbaka, att han är tillbaks igen, liksom. Så folk måste gå in på streamen för att se vad som händer, liksom. Så jag ska sticka nu, chatt. Ni får se jäkla gött. Hejdå Adam. Hejdå ni. Så ses vi imorgon igen på stream. Håll det!